200 ben. Det är kalk som gör dem hårda som sten. Men leder och muskler i kroppen rör, dansar och leker och rörelser gör. Oh yeah! Oh yeah! Skelettet har mer än 200 ben. Det är kalk som gör dem hårda som sten. Med leder och muskler i kroppen rör, dansa och leker och rörelser gör. Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah.